Nu har jag varit och hämtat alla paket från min fest. Tack så himla mycket alla som kom och alla som kommer. Så mycket fina presenter. Jag har liksom tagit ner säten. Alltså hela vägen bak där är en massa paket. Så nu ska vi unboxa. Häng med. Jag har inte alls energi för att spela in YouTube-video idag, men jag ska spela in 3. Hej finisar och välkomna hit. Här sitter jag med så extremt mycket paket. Alltså jag är så överväldigad så jag vet knappt vart jag ska börja efter den här 30-årsfesten. Jag la upp en omröstning på min Instagram om ni ville se när jag öppnar paketen eller inte, och det talar väl sitt klara språk. Så nu kör vi helt enkelt. Jag tänker att jag börjar bara. YouTubes egen sol. Stort grattis på 30-årsdagen från Alexandra och kattpappan. Ni som vet, ni vet. Alltså Alexandra, ni vet, känd som Kissy kanske, Alexandra Nilsson nu, och hennes kille. De tipsade oss om att åka med La Point till Sri Lanka och surfa. Och nu har de tagit ut pengar som vi kan använda i Sri Lanka. Fan vad gulligt. Fan vad gulligt. Alltså, älskar sådana här personliga. Jag har ingen aning om hur mycket det är. Alltså det skulle kunna vara 50 spänn, det är typ den bästa procenten. Tar vi det här stora då? Jag minns verkligen inte vem som gav någonting. Det här blir överraskningarnas överraskningar. Grattis Lisa på din 30-årsdag. Här är ett bidrag till ditt nya intresse. Ni som lyssnar på podden, ni vet. Frida Eriksson, Ida, Ellis och Lovisa. Jag har ju då blivit inredare. Wow! Jag har ju sagt att jag har alldeles för små lampor, så jag har faktiskt gett mina små lampor till min syrra och Stoffe som har flyttat. Och nu får vi då större lampor här, kan jag se. Ja, men det är fint när man får presenter som folk verkligen har tänkt igenom. Ah, det ser så fint! Alltså fatta när vi gifter oss älskling, hur mycket paket det kommer att bli. Vi har inget datum ändå, och inget fyr heller. Hur lyxig! Passar ju så bra här också. Wow! Amazing. Här är min Natalie Schütterman påse. Viskar om att det skulle kunna vara min polare Claudia som jobbar där. Jajamän. Nej. Nej. Från Marcus och Sandra, och det är faktiskt Marcus som klipper våran podd. Wow. Åh, det är så otroligt för han skriver så himla fina saker fast vi har aldrig träffats. Men eftersom att han klipper våran podd så känner han ju mig så himla bra. Och han slutar efter jättefina ord här och skriver: men du har också ett fantastiskt hjärta som brinner och jag skulle vilja lyfta upp och krama om det här hjärtat lite. Jag skulle vilja att du tar hand om dig själv på samma sätt som du naturligt tar hand om andra. Ge lite luft i lungorna, placera lite luft under vingarna. Kanske stanna klockan för en stund. Oh. I korgen finns en blandning med lite relax, spa-aktiga treatments, lite balsam för själen. Sen hoppas jag att du gillar choklad, för det är fan skitgod choklad i korgen. Oh, tack så mycket. Wow. Tyvärr har kortet kommit bort från korgen, men jag ser lite korgar här. Så fort jag ser några spa-behandlingar och choklad så vet jag att det är från er. Okej, okay, då ska vi se här. Grattis på din 30-årsdag. Som Rebecca sa, vad köper man till någon som har allt? Klurigt, vi har valt en present som är totalt överprisad men cool som ett helvete. Samt en som du är ensam i världen med. Hoppas det smakar. Från Simon och Michaela. Vad fan kan det vara? Är det strumpbyxor? Oh my god! Men vadå ensam i världen? Nu fattar jag ingenting. Jag fattar verkligen inte. Men jag är så himla glad. Här är också en helt fantastisk Dondona-väska i samma. Jag ska vara ärlig, alltså det, saker har hamnat lite huller om buller. Jag tror att det kommer bli klart sen. Och om du har gett mig någon av de här procenterna, du som kollar, så får du jättegärna messa mig om det är någonting som har kommit bort eller hamnat med fel kort eller så. Så jag har koll. Alltså jag är så överväldigad för alla de här procenterna. Alltså vad fan är det frågan om? Grattis Lisa, 30 år, från Kim, Skans, Kotten, Petcho, Adde, Soda, Frida, Johan, Saga, Ekan, Malin, Bengan, Petter, Mack och Emily. Wow, jävlar. Grupp F12. Ja, det är restaurang i Stockholm, eller hur? Hoppas ni får en härlig matupplevelse. Precis, Miss Von, Heart and Bones, for your best. Wow. Nu kan vi äta oss mätta. Och så himla fina restauranger, tack! Här står Natalie Schütterman, kan det vara Claudia kanske? Grattis älsklingen, tack för att du finns. Från Claudia, Nisse och Lukas. Och så har Lukas ritat en liten teckning här. Tack så mycket gubben! Vad kan det här vara? Oj, kan det vara ett helt fantastiskt doftljus här kanske? Det gillar jag mycket! Wow! Här kommer jag sitta eld upp när jag kollar på Big Bang Theory. Ja. Och sen Annie Lou. Oh, wow, vilka fina öringen! En liten pärla på. Gud vad fina, jag ska stoppa i dem direkt. Vet man att det är lyx här från Natalie Schütterman. Tack älsklingar. Jag har faktiskt gått från att ofta ha så här stora hoops till att ha lite mindre ringar. Kanske kommer med åldern då. Här har vi en rejäl korg. Här är nog från Marcus och Sandra tror jag. Det är massa choklad.
spa-behandlingar, exfoliating gel, body scrub. Ska vi se om chokladen är så god nu de märker som säger. Mm, tack. Och kaffe! Vad är också något jag får kaffe? Min bästa smak. Speciellt till Lisa från Anna, Tilda med fler. Sofis kompisar, de skriver in en parentes. Min syras kompisar. Massa härligt vin. Wow, jag kommer ha vin för 3 år fram här. Tack så jättemycket. Och här är från min fina kompis Hampus. Världsnaturfonden har sagt tacksamt tagit emot en gåva till en levande planet. Till Lisa från Hampus. Tack så mycket sötis. Och det är vin och det är choklad och jag ska leva det ljuva livet. Grattis på din dag Lisa, hoppas du blir glad för här får du en väska från Astrid Skagestad. Från vem? Wow. Oj. Det är exakt sån här som jag älskar ju. Wow. Min nya favoritväska. Dock vet jag inte vem det är ifrån. Men du kan ju återkomma till mig och säga såhär, du, din nya favoritväska, det är jag som har köpt den. Oh my god, just det. Den här visade jag typ inte tillräckligt. Kanske jag får 2 favoritväskor. Kolla, det är såhär mattsvart. Helt fantastiskt. Jag blev lite bortdribblad av att jag inte riktigt visste vem det här är ifrån. Så om du har gett mig den här kan du också jättegärna återkomma så jag kan tacka dig ordentligt. Be happy, be bright, be you. Stort grattis Lisa på 30-årsdagen. Önskar Ida, Nathalie och Sofie. Tack älsklingar. Det är ett frieri här från er. Oj, oj, oj. Fatimas hand i guld. Tack så jättemycket. Gud vad fin. Jag älskar att köra lager på lager. Så det här kommer bli en dröm i mina lager på lager. Grattis på 30-årsdagen finaste Lisa. För att fira denna ännu en gång tänkte jag att vi ska ha lite kussegos och gå på vinprovning tillsammans. Dricka vin och skratta är ett vinande koncept. Så glad att ha dig i mitt liv. Älskar dig från Erika. Tack kussi. Och så hon skickar med lite vin här så att jag kan preppa inför vinprovningen. Jag älskar vinprovningar. Så det är världens bästa present. Och jäklar, här från Jonathan och Daniel har de skrivit på en servett. Men vad är det för jävla, alltså, champagne? Wow, rätt in i vinkylen. Mycket skrivet på servetter här. Det gör mig glad i alla fall så jag vet vem det är från. Grattis vackra Lisa, kramar Jennifer och Felix. Tack så mycket. Amarone, fina grejer. Tack så jättemycket. Alltså det är så mycket goda viner här. Stort grattis fina Lisa på din 30-årsdag. Wish you many more. Nej, står det? Merry. Wish you were married more. Wish you many more. Alltså, år. Okej. Jag är lite trött efter festen. Från Media och Johanna. Alltså, gud vilken fin. Tusen tack. Wow, nu tar vi den här baddaren. Oj, det här är från många kompisar. Stort grattis världens bästa Lisa. Vi ser upp till dig, du förtjänar allt och lite till. Vi älskar dig. Från Nicky, Mattias, Sofie, Armin, Martin, Rebecca och Madde. Vad kan det här vara? Jag måste också säga att jag har redan fått present av Rebecca och Martin. Vi har fått off-white kuddar till våran soffa. Som vi är så himla glada över. Och världens finaste video. Om ni inte redan har sett den så finns det en video på Rebeccas kanal som heter Till Lisa som hon la upp på morgonen på min födelsedag. Då hon har samlat typ alla mina kompisar som har bara berättat massa saker till mig och jag kunde knappt se det för att jag grät så mycket. Så har du inte sett den så tycker jag verkligen att du ska se den. Har ni varit inne på My Teresa och shoppa loss? Grabbar och tjejer. Wow. Vet du vad det här är? Ja, Mike filmar. Vad fan? Alltså det är Valle igen. Oj, oj, oj. Ni är galna. Skosnöre. Nej. Driver ni eller? Alltså what? De är så fina. Alltså jag kan matcha till alla mina outfits i de här färgerna. Vit, svart och beige. Alltså va? Sjuka i huvudet här ni. Ja, då har jag också triple S då. Alltså wow. Det här var... Okej, ja. Tack så jättemycket, jag är helt överväldigad. Jag råkar faktiskt veta också nu, för jag vet att Armin var med på den här presenten och han gav mig också den här samma dag som jag fyllde år. Men jag läste en mening och kände att det var typ för mycket känslor och jag skulle precis åka på festen och vara... fixade allting, så jag tänkte att jag tar det nu. I mitt hjärta har du en alldeles egen plats som tillhör dig. Där känns det bekvämt, tryggt, skönt och jag känner en enorm dos av kärlek. Det sprudlar med färg och positiv aura. Exakt så känner jag varje sekund med dig i min närvaro. Jag är så himla tacksam över dig. Skulle jag beskriva hur jag skulle vilja att en kompis skulle vara, skulle jag beskriva dig. Skulle jag dreja något som enligt mig är perfekt, skulle jag forma dig. För mig är och kommer du alltid förbli en svårslagen favorit.
Du har ett hjärta av rent guld. Tack för att du finns och vill dela med dig av ditt liv till mig. Jag ser fram emot många år till och den resa vi kommer gå igenom tillsammans. Alla minnen vi ska skapa på magiska sätt och jag längtar efter fler. Därför ser du nedan lappar med olika alternativ med händelser på. Känner du att du vill använda någon behöver du endast dra bort lappen för att det ska utföras. Alla förslag går att utföra en gång och du drar en lapp när du vill. Dygnet runt. Jag står för alla kostnader, bara att säga till när du kan, vill. Grattis på din dag, vackraste vän, jag älskar dig. Och så är det lappar där det står middag, myskväll, sleepover och vinkväll. Tack älskling. Och du har en speciell plats i mitt hjärta också, Armin, såklart. Grattis Lisa från Mickan och Jenny. Wow, choklad och vin. Tack så att det är så här. Här är en härlig korg med frukt och naturvin. Stort grattis 30 år, önskar Charlie, fortsätt regera, du är power, wow. Han sa någonting när han kom på festen, bara så här, nu ska jag introducera dig för naturvin. Så det ska bli spännande, det ska jag smaka. Och så har jag grejer här jag kan lägga i min fruktkorg också, för den är faktiskt tom just nu. Oj, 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 fin champagne. Stort grattis önskar Kevin och Pontus. Tack grabbar, mina prinsar. Grattis fina Lisa, du är bäst. Njut av gott vin och doft från Sofia och Rosa Gabriella. Wow. Åh, jag vet faktiskt vad det här är. Eftersom att jag har ett nytt inredningsintresse så har jag varit på inredningsbutik och sett de här. Och det här är det finaste man kan få om man vill ha doftpinnar. Kolla vad fint, så stoppar man dem i. Fantastiskt. Till en häxa från en annan. Det luktar Charlotte. Oh wow, hon har laminerat Rihanna. Oh, jag har en kompis som heter Charlotte som laminerar allt. Och det är när man lägger in i plast här. She walked through the fire wearing nothing but a smile because she knew damn well that she'd bring her demons to their knees. Fan vad fint. Åh, jag vet nu. När vi var och sov över på en herrgård för ett tag sedan så hade Charlotte gjort egen peeling av kaffesump. Och då sa jag att det där vill man göra hemma. Så nu har hon gjort det till mig. Och då har hon i kaffesump, honung och olja, tror jag. Som hon har alltså gjort hemma. Så himla fint. Wow. Från Bente och Tom. Tack så jättemycket. Wow, här är bira tror jag. Det är här. Va? Och julmust. Ja, ja, ja. Det var inte att det var julmust. En liten bira. Det är chips och det är godis och det är doftljus. Tusen tack, vilken fantastisk liten. Tänk att jag har fått ett par triple S. Happy birthday to you. Grattis kalaspinglan, nu börjar livet på riktigt. Puss och kram, Oskar, Jakob och Mikael. Åh, det är såna ljusstakar som man fäller ut. En sån här har jag faktiskt tänkt köpa. Jag har varit inne på members och gluttat runt efter liknande. Det vet jag längre. Det här är en ljusstake som man börjar med den här. Så man har det som ett samlingsobjekt. Och sen så kan man köpa flera, det finns ju olika. Vissa står upp, vissa åt sidan så sätter man fast dem. Så här så att de blir liksom som en, det kan bli hur stor som helst. Läcker. Den är så läcker. Så himla fin. Vuxna varianten av Thomas Abarman som man ska lägga på. Okej, här är ett paket. En champagne med mitt ansikte på. Nej, en Shiraz är det, rött vin. Och en Smålands. Det är någon som känner mig bra här. Grattis på födelsedagen. Finaste Lisa, massa kramar från Anna och Niklas. Och det är Anna som gör mina naglar. Det är faktiskt väldigt fint med sådana här rödvinsglas som man håller så här. Det är helt fantastiskt. Nu måste jag köpa fler då, förstår jag. Du och jag får sitta här, älskling. Mm. Vi har lite vin att dricka i de här i alla fall. Men jag undrar om den här Smålands har hamnat fel eller... Jag tyckte ändå att de var fantastiska ihop. Det finns en risk att det är Skans som har gått in i födelsedagsbordet och tappat ur någon ficka. Champagne från Isabella Gedler. Stort grattis fina lite från Sara och Sissi. Alltså jag har så mycket champagne nu. Om ni vill komma och dricka champagne mina polare så är det bara, då är det hit ni ska komma. Från Daniel och Joakim. Tattinger gubbar. Här är en rom och en liten lapp i. Rammstein rom. Från Felix på Universal, tack! Mm. Ah, vad cool! Champagne från fina Kajsa, tack! Och ännu mer från Rebecca och Martin. Ni är så fantastiska. Sen är det lite bubbel och vin här som jag tyvärr inte har någon lappar till. Men jag vet ju vilka som var på festen och jag är så ypperligt tacksam över alla presenter. Men framförallt såklart för alla ni som var där. Det finns även en video uppe på kanalen där ni får se hela min 30-årsdag. Det är från när jag vaknar.
från festen. Jag tror verkligen att ni vill se den, för den blev väldigt, väldigt bra. Den ligger på kanalen, så det är bara att leta upp den. Tack för att ni har kikat. Hoppas att ni tyckte att det här var trevligt att kolla på. Jag är fortfarande helt överväldigad. Bara se fram emot 40 då. Peace. Jag fick precis ett meddelande om att jag har en present utanför dörren. Man, Elisa. Tack, Rickard.